Tja, läget? Det är bra. Härligt, härligt. Du, jag ska fatta mig kort för att vi behöver en målvakt till Mälarö Hockey. Jag tänkte höra om du är intresserad. Ja, jag ringer dig först, såklart. Ja. Du ska ha samma som du hade i Skå. Inte. Du ska ha två klasar. Jag tror det. Jag ska höra med styrelsen. Jag tror inte att det blir något problem. Men kan vi inte ses? Jag tar med mig klasarna i så fall. Ja. Nej, men vad bra. Men vi hör av dig när du har tid. För att, ja. Bra. Bra, Staffan. Ha det bra. Hej. Hej. Tja, Rille. Tjena. Tja, Sami. Men alltså, stod inte du i skolan på innebandyn i morgon? Gjorde du inte? Farre, tjena. Tja, Ture. Tja. Ska fatta mig kort. Vi behöver en målvakt. Kan du stå? Vad hette du, sa du? Och du har sett hockey på TV i alla fall? Ja, men det spelar ingen roll. Han har inte någon kompis som han kan ta med sig. Tja, Fjällan. Tja, Rolle. Tjena, Peter. Tja, Benny. Tja, Gurra. Tja, Martin. Vad fan, där är det. Hallå. Hej. Vill du stå i mål? All right.